Ett. Två. Kör. Där är så fältet iväg i Skellefteå travets ponnylopp. Samtliga ekipage inleder felfritt. Säger jag just som nummer tre Thelma Louise galopperar. Också kort galopp på nummer fyra Sjöbrisens elit. Ledningen den håller för närvarande nummer ett Trollets Lorenzo och Anna Viksten. Före nummer två Stigson Sara Ökvist. Andra par utvändigt efter sin korta galopp nummer fyra Sjöbrisens elit och Hanna Burlin. Sedan en lucka på 3-4 längder ner till fjärde hästen nummer tre Thelma Louise och Sanna Lindahl. I mitten av första sväng nummer ett Trollets Lorenzo i ledningen pressas lite grann utvändigt av nummer två Stigson. Med som tredje häst nummer fyra Sjöbrisens elit som nu vrids ut till tredje spår för att forcera framåt. På väg upp till passering 500 meter Trollets Lorenzo alltjämt i ledningen. 500 meters passering har vi där på 2.28. Tre hästar i bredd med dryga varvet kvar till mål. Nummer ett Trollets Lorenzo på innerspår i andra spår. Nummer två Stigson ute i tredje spår. Nummer fyra Sjöbrisens elit. Med varvet kvar till mål övertar nummer två Stigson och Sara Ökvist ledningen. Ryggledaren nummer ett Trollets Lorenzo. Första häst i andra spår utan rygg. Nummer fyra Sjöbrisens elit. Lucka ner till fjärde hästen. Nummer tre Thelma Louise. Ytterligare lucka ner till nummer 6, Slättens Helge som ju startade med 100 meters tillägg och har nu cirka 50 meter upp till täten. Fältet avslutas av nummer 5, Rapunzel. Ut på sista bortre långsidan med nummer 2, Stigson och Sara Ökvist i ledningen. Ryggledaren nummer 1, Trollets Lorenzo och Anna Viksten. Attack mot ledningen av nummer 4, Sjöbrisens elit som där med 660 meter ungefär kvar till mål sitter i ledningen. Ny ledare alltså nummer 4, Sjöbrisens elit som når som varvar på 2.23,7. Galopp på andra hästen nummer 2, Stigson, vilket lämnar nummer 4, Sjöbrisens elit. Häst nummer 1, Trollets Lorenzo, Anna Viksten. In i sista sväng är ledningen 20-talet meter för nummer 4, Sjöbrisens elit och Hanna Burlin. Andra häst, det är nummer 2, Stigson. Ny tredje häst är nummer 6, Slättens Helge från sina dryga tillägg. Men i mitten av sista sväng, en trygg ledning som det ser ut för nummer 4, Sjöbrisens elit. Luckan ner till andra hästen Stigson är nog 40-50 meter men det verkar som att Sjöbrisens elit pausar lite grann där framme. In på upploppet så skiljer det helt plötsligt bara en längd eller två. Sjöbrisens elit i knapp ledning in på upploppet men direkt sätter nummer 6 Slättens Helge klona i ledningen. Ny ledare med dryga 100 meter kvar till mål. Nummer 6, Slättens Helge som trots sina 100 meters tillägg ser ut att gå mot en säker seger. Avståndet ner till tvåan Sjöbrisens elit är en par tre längder. Vinnare, Skellefteåtravets ponnylopp. Nummer 6, Slättens Helge, Tilda Lundgren.
Då har vi segraren klar i Skellefteåtravets ponylopp. Och där segrar nummer 6, Slättens Helge med Tilda Lundgren. Uppfödare är Veronica Frick, ägare Åsa Nyström och körsvän Tilda Lundgren. Grattis Tilda! Tack så mycket! Hur kändes det under loppet? Ja, både och. Han var inte så jättetravsäker idag. Det har varit någon galopp där i början, men mot slutet travade han himla fint och han kändes riktigt bra. Hur tänker man när man står med 100 meters tillägg och ser motståndarna långt där framme när loppet nyss har börjat? Försöker man lägga upp det på något särskilt sätt när man står så långt bak? Nej, så jag vet att han är en himla fin travare och det har väl varit, när jag kollade på startlistan var det både att det kanske kommer gå, men ändå inte. Men det gick. När förstod du att du skulle vinna? Ja, det var väl mot sista sväng kanske. Ja, ni hade en bra bit fram till Sjöbrisens elit, men sen blev det nog så att han tog en liten paus där i ingången till upploppet. Ja, precis. När man travar himla bra idag. Och det är riktigt nöjd. Grattis! Tack! Då ska vi ta lite fotografier. Sen ska vi se en segerdefilering med Slättens Helge och Tilda Lundgren. Då ser vi segerdefileringen med nummer 6, Slättens Helge och Tilda Lundgren. Oh, sometimes I get a good feeling, yeah.